Vi ska vara polismyndighetens spjutspets mot grov organiserad brottslighet. Du kan inte sätta dit dem för det. Varför inte? Men för att då bränner du mig! Vi skyddar dig. The only way you'll come out of this alive is to start to work for us and not the police. I'll kill you. Den här gången är det hela vägen ut, Frank. Inget mellanting. Vad gör jag här med Frank? Du vill inte tillbaka. Jag behöver göra det här. Den sista gången. Du måste göra mig en tjänst nu. Du måste hitta Marie och Kalle och skydda dem. Du som har tagit in de här jävla nötterna i båten. Det är jag som styr allting. Kan vara värt att lägga på mina. Pågående värdetransportrån. 155 i luft. Det är Nina. Jag tror att det händer nu. Om jag jobbar så här stort i Sverige, då är det Karaja. Den ryska maffian i Estland. Det kommer inte. Det är ett till rån. Ta reda på vilka som ligger bakom rånarna. Snackar vi riktigt stora pengar. Skjut i lilla jävla stoppa! Ni måste iväg härifrån. Genast. Vänta inte på personskyddet. Dra bara. Vi kommer aldrig kunna slappna av. Kommer aldrig känna oss trygga så länge de där jävlarna är kvar. Allting är förstört. Förstår du vad jag säger till dig? Jag vill aldrig se dig mer i hela mitt liv.